ett nytt Thailand-vlogg! Fett jävla varmt, alltså jag svettas sönder så jag får panik. Men jag ska klaga för det är tydligen snöstorm i Sverige. Så jag är fett glad att jag inte är hemma. Anyways, mitt hår är kaos, jag svettas sönder och vänta. Vad är det här? Vad fan är det här? Alltså jag har inte märkt det för att jag brukar inte ha uppsatt hår så därför har jag inte märkt det. Men typ senare tid som jag börjat ha uppsatt hår hela tiden. Dels för att jag inte pallar fixa mitt hår, dels för att alltså min pojkvän han har accepterat hur jag ser ut. Alltså han har accepterat att jag är ful och därför så kan jag liksom se ut så hela tiden. Och därför har jag fått bättre självförtroende. Vilket man kanske inte märker, men jag har fått bättre självförtroende. Därför kan jag grunt hur som helst för att så länge han tycker jag är fin så är jag nöjd. Jag undrar verkligen vad fan detta är och vad fan det kommer ifrån. Jag måste liksom sätta upp det med klämma hela tiden för att det ser... Alltså jag ser fan helt jävla svettig ut hela tiden när jag har det där. Jag fattar liksom inte vad fan det kommer ifrån. Jag kan tänka mig att det har blivit så för att jag har haft löshår nu ett par jävla tag liksom. Och det sliter på håret, men det känns ju lite konstigt ändå man. Anyways, idag ska vi bara ligga vid poolen och sola sönder. Jag kommer inte kunna sola dagen innan vi åker hem för att jag ska tatuera mig. Så jag måste hålla mig borta från solen och vatten och allting. Så därför ska jag bara... Sola sönder nu medan jag är här. För att jag vägrar komma hem som blek till Sverige. Det är inget fel på att vara blek, men jag har alltid haft väldigt lätt för att bli brun när jag var liten. Alltså då blev jag skitbrun bara jag var i solen. Alltså verkligen såhär, det var jag kunde inte göra någonting åt det. Jag bara stekte sönder typ. Men jag har inte riktigt märkt av det på senare tid för att jag har inte solat så mycket för jag hatar att sola. Men så vi ska bara chilla vid poolen, bada lite och bla bla bla. Och sen ska vi... Jag tror fan vi ska gå på bio ikväll faktiskt. Jag är så jävla sugen på popcorn så att I really need it. Nu drar vi ner till poolen. Ska jag köpa en lite större anka? Nej. Så svara han. Han har en liten anka. Han kanske trodde jag snackade om honom. Ja. Ja, men det var inte vad roligt att han kom med den lilla när vi sa så. Fan då. And my drop top down, calling up my digits in my Motorola, and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat facts, going hard in the pit, yeah, yeah. I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? Why you need to lie? Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? How do you get by? Fixat håret för att det behövdes och jag har sminkat mig lite. Jag har inte lagt så mycket smink, jag har bara lagt ögonbryn och bronzer och highlighter. Jag har ingen concealer för att jag har ingen som matchar just nu. Den blev liksom vit typ under ögonen för den är för ljus. Jag tänkte inte på det när jag åkte hit att jag skulle ta en ifall jag blir lite bränd liksom. Men. Vems dag är det att bestämma mat? Måns. Idag är det mammas tur att bestämma mat så det blir väl bara spaghetti bolognese för det är det enda hon äter, jävla spaghetti mamma. I alla fall gå och käka och kanske gå på bio senare, jag är inte säker men jag för mig att vi skulle gå, på bio. Nej men så att nu drar vi och käkar! Men nu går vi och äter lite och så. Nej men nu ska vi i alla fall gå och käka! Nej men nu drar vi i alla fall och käkar! Nej alltså jag får panik. Nej men nu går vi i alla fall och käkar! Jag får panik. Vad säger du? Jag har sagt det 100 gånger nu! Jävla f***! Helt antal. Vi går bara f***ing äter skitsamma! Här är en damm. Och den kommer inte synas för det är helt mörkt. Men tydligen finns det grodor i den. Det är inget speciellt. Wow! Grodor! Nej, inte kattungar. Nej. Oh my god. Nej. Nej, jag kommer ta en med mig hem. Nu har jag precis träffat kattungar. Såklart så blir jag helt cray cray. Om ni är kvar här när vi kommer tillbaka så kan ni få mat. Om det är något som får mig att smälta så är det djur. Så skäms Tova för det. Hon skäms för mig. Hela min familj skäms för mig för jag älskar djur så mycket. Nu ska vi se något väldigt speciellt här. Jag lade märke till. Eller när vi tar en annan dag. Det är så jävla mörkt. Det är inte bara, ja men nu ska vi se en sak och sen bara, nej men vi tar det en annan dag. Du ger dem ju falska förhoppningar. Ja, bästa bror. Ska jag? Filmar du dig själv? Ja men jag filmar dig med. Jag vill inte ha mig. Okej, vi går in på Bangla Road, den mest...
mest festigaste, ja, gatan. Mamma! Grejen är den att idag är det någonting som heter, vad heter det? Buddha-dagen. Big Buddha Day. De säljer liksom ingen alkohol någonstans, varken i affärer eller bar eller någonting. Flera barer är stängda. Fy fan, vad synd! Liksom hur gatan är död, fast den inte ser död ut. Kolla! Det ser verkligen trött ut. Du köper rosa till mig. Det är väldigt tyst och mörkt. Ja, nu är vi hemma igen. Alltså jag har så jävla ont i min livmoder. Alltså det är ont från min livmoder till ryggen, till mitt huvud, till allt. Alltså det är helt sinnsjukt hur ont det gör. Okej, jag vet att jag inte filmat mycket alls idag, men det är för att helt antagligen så har jag faktiskt ingen anledning. Jag vet inte, alltså vi har inte gjort något speciellt. Det finns liksom ingenting att filma när vi går runt och sånt. Det är liksom såhär, vad ska jag filma? Och dessutom så alla kollar snett så fort man typ kameran och bara, aha. Okej, alla kollar inte snett, men turisterna kollar snett och är såhär bara, men alltså jag är så jävla svettig just nu. Man kan inte tro att jag duschade för några timmar sedan. Vad fan håller du på med? Jag menar inte det, jag menar här. Oh my god! Alltså du kan inte stirra bakom mig som att det står en jävla gestalt där. Är du helt sjuk i huvudet eller? Jag fattar. Nej, men nu hade vi i alla fall tänkt att sova. Vi har lite planer för våra sista dagar. Alltså varför säger jag våra sista dagar som att det är 2 dagar kvar? Okej, vi kommer shoppa och sånt mer. Och imorgon så ska vi, det kan jag berätta imorgon så det behöver inte säga nu. Måste ju ha något att säga imorgon också. Men ska du sitta där och få åt dig mina jävla godis eller? Jag skulle hjälpa dig att öppna det, sa du innan. Nej, men det finns ingenting mer att säga och jag ber verkligen om ursäkt för att jag inte filmar så mycket. Men alltså det är så här, det finns inte så mycket att filma och det känns som att alla är inte så där skitsugna på att få med en film. Så det blir lite så här. Men, jag försöker ju alltid mitt bästa. Ska jag sluta snacka den jävla rösten? Jag snackar alltid ens fort, jag snackar med Bente, det är helt sjukt. Men nu ska vi i alla fall bara gå och sova så att vi ses igen imorgon. Godnatt! Nu är det en ny dag i paradiset och jag har vaknat skitledsen. Jag vet inte varför jag vaknar så jävla ledsen, men det är typ så här, som att jag har gråten hela tiden. Men den kom, alltså nu känns det som att det kom ut hela tiden. Jag vet inte varför jag vaknar skitledsen. Jag vet inte om jag har drömt någonting eller liksom vad är grejen, för jag minns inte mina drömmar liksom. Men alltså jag är verkligen skitledsen. Så jag bara så jävla ledsen. Det känns verkligen som att den här Thailandsresan har bara gjort mig deppigare och jag vet inte riktigt varför. Jag vet inte om det är att jag, när jag kom hit, att jag insåg det faktum att jag aldrig kommer att må bra, för att om jag inte ens mår bra i Thailand så då vet jag faktiskt inte vad som skulle kunna få mig att må bra. Jag vet inte, jag bara blir såhär bara, alltså jag har fan inget att leva för liksom. Alltså det finns liksom ingenting jag kan göra, det finns ingenting jag ser fram emot, det finns inget, alltså skitsamma, det ska inte bli deppigt här, men det är liksom såhär, jag börjar bli jävligt trött på att må skit varje dag. Ni vet, så har jag ju varit deprimerad i 5-6 år tillbaka nu och liksom det är jävligt påfrestande att må så här hela tiden. När man märker att det bara går sämre och sämre så blir det liksom inte så att man blir jättetaggad. Så att, men, idag ska vi i alla fall till en annan strand. För det kan vara lite kul att testa lite olika stränder och sånt där. Vi har inte riktigt gjort någonting när vi har varit här. Så vi har inte typ så här, som förra året så gjorde vi ändå lite grejer. Och jag åkte till ställen och sånt. Men det känns som att ingen, alltså förlåt, men det känns som att ingen riktigt mår bra. Vilket är allt förståeligt såklart. Men alltså det, allt känns bara så jävla deprimerande. Alltså jag önskar verkligen att jag kunde vara här och njuta och liksom göra saker och vara glad. Alltså min största önskan i livet är att jag ska vakna upp och må bra. Att jag ska vakna upp och vara glad för en gångs skull. För det händer fan aldrig och det är jävligt tröttsamt. Och det är tröttsamt för folk i min omgivning att höra på också. Någon som inte varit med om det själva kan inte förstå. Och man kan aldrig blama någon som mår dåligt för att man kan inte styra över sin hälsa på det sättet. Man kan göra saker som försöker få honom att bra, men alltså tror man jag har testat allting. Jag har testat att gå upp tidigt och ha rutiner. Jag har testat att röra på mig. Jag har testat att äta bra. Ingenting hjälper. Det blir inte bättre än så här. Let's go to the beach. Jag älskar Burger King, de har hash browns här. Och det är som små potatisbullar. Fast man kan köpa dem som pommes, så man får jättemånga små. Det är så jävla gott, alltså jag blir beroende liksom. Jag önskar det fanns i Sverige. Think I'm losing control. Alltså på riktigt,
Det är så jävla varmt på den här stranden. Alltså du kan inte gå och bada för att alltså den här sanden på den här stranden är typ 50 grader. Alltså jag skämtar inte ens, mina fötter stektes. Jag försökte gå ner till stranden men alltså det går inte för att de bränns sönder, de blir röda. Alltså de verkar fortfarande, det gör så jävla ont. Alltså det är för varmt, alltså man kan inte gå någonstans. Så nu mamma och handlar strumpor eller några skor vi kan ha så vi kan gå ner till stranden. För det, alltså, det här är helt omöjligt, alltså det är helt jävla sjukt vad varmt det är. Man kan inte ligga närmare heller för det är inga parasol eller någonting. Så vi kommer bara bränna sönder då liksom. Så vi får liksom sitta här i skuggan. Men vi kan inte gå till vattnet. För att då bränns fötterna av. Alltså Britti, min äckliga lilla livsnjutare. Alltså på riktigt, jag borde ju njuta av den här värmen eftersom att det är snökaos där hemma. Men alltså, nej det går inte när man bränns sönder. Nu har mamma äntligen köpt skyddsskor så nu kan vi äntligen gå och bada. Lite bronzer, jag glömde fan highlighter och mina ögonbryn, inget mer alltså. Alltså jag pallar verkligen inte så mycket, men jag pallar verkligen inte. Nu ska vi i alla fall bara gå ner och käka. Och det är typ det vi ska göra. Alltså förlåt om jag är verkligen jättedåligt idag, jag orkar typ inte vlogga om jag ska vara helt ärlig för att. Och vi har bara samma skit hela tiden och jag är bara så jävla deprimerad så jag orkar inte vara rolig eller liksom ha humor eller någonting, så att ni vet. Nu går vi i alla fall och käka, jag kanske blir gladare när jag har fått lite mat i magen. Who know, we will see. Vi bara går, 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 går hela tiden. This looks like a top of me, so worry about it, just follow me. Cause we're a little controversy, cause it feels so empty without me. Så där, nu är vi hemma igen, eller jag i alla fall. För jag fick ett mental breakdown, så jag käkar inte ens. Jag käkar faktiskt inte ens mat jag beställde. Jag bara satt och grät och sen gick jag därifrån för att palla inte mer. Så nu är jag bara hemma och mår piss. Som jag sa innan så har jag verkligen inte mått bra idag. Det är bara brast ikväll så jag pallar verkligen inte mer. Så jag kommer liksom avsluta vloggen här och nu. Jag kommer inte göra någonting mer trots att det inte är så jättesent. Jag får helt enkelt hoppas på en bättre dag imorgon. Men vi ses igen imorgon igen med nästa vlogg. Och ja, ni får spara sig. What?